utveckling sägs kräva atomenergi. Men vanskapta barn kommer priset att bli på att skaffa mera produktivitet genom ökad radioaktivitet. Vill du ha kärnkraft eller livskraft? Den som bestämmer är du. Ska du leva som en galning på barnens avbetalning? Det gäller att välja nu mellan mera prylar med mera cancer eller god miljö med hälsochanser. Stoppa all atomkraft innan den stoppar oss. Experterna säger vi är säkra nog. Än såg vi ingen som knall och fall dog. Och innan vi tar hänsyn till varnande ord så kräver vi lik upp på våra bord. Strålande tider, härliga tider med plutonium, cesium, jod. Historiska tider, ingen bestrider. Snart är Hitler i dårskapen glodd. Och kärnkraft är billig energi till våra barnbarn betalar. Inte vi för strålande strontium 90, plutonium, cesium, jod. Ett atomkraftverk högst i 40 år går. Men giftet består i hundratusentals år. De första 4 åren har reaktorn barnsjukdomar. Sen får riktiga barn dem i sina benstommar. Vill du ha kärnkraft eller livskraft? Den som bestämmer är du. Ska du leva som en galning på barnens avbetalning? Det gäller att välja nu mellan mera prylar med mera cancer eller god miljö med hälsochanser. Stoppa all atomkraft innan den stoppar oss. Strålningsmängderna behandlas sakligt. Tillåtna dosen sätts vetenskapligt att passa den reaktor man vill sälja. Människan får anpassa sig och svälja. Strålande tider, härliga tider med plutonium, cesium, jod. Historiska tider, ingen bestrider. Snart är Hitler i dårskapen klodd. Och kärnkraft är billig energi till våra barnbarn betalar. Inte vi för strålande strontium 90, plutonium, cesium, jod. Ska allting få stråla, ska fan sig få måla som ljusets ängel på vägg. Ska säkerheten slängas, ska trygghet utträngas av kärnkraftens gökungägg. Mera energi kan man rationalisera så de jobblösa blir flera och ett fåtal tjänar mera. Vad det gäller är om vi ska panta vår själ och våra barnbarns hälsa för vårt påstådda väl. Vill du ha kärnkraft eller livskraft? Den som bestämmer är du. Ska du leva som en galning på barnens avbetalning? Det gäller att välja nu mellan mera prylar med mera cancer eller god miljö med hälsochanser. Stoppa all atomkraft innan den stoppar oss.